Hej vänner, välkomna tillbaka. Ska vi se om... Hur ser det här ut idag? Ska vi se om någon av er har tid och lust? Så här strax innan lunch, en tisdag i juli. Jajamän, välkomna! Cecilia, Gabriella, Ulrika, Max, Span, Björn, Josefin, Jenny, Kina, Kristina, Elna, Aldona, Charlotte, Kent, Åsa, Bertil, Katarina, Åsa, Pernilla, Ulrika, Paula, Tord, San, Lena, Span, Björn, lunchtiming igen. Ja. JH, Ann-Marie, Ann-Sofie, Kristin, Therese, Cliff, Gun, Marita, Malin. Välkomna, välkomna, välkomna. Tycker jag tittar här, jag ser så konstig ut. Konstigare än vanligt i frisyren tycker jag. Och det är naturligtvis, innan jag går in på den här kristallen, och innan jag, ja, så ska jag nämna det. Det är därför jag tycker jag ser konstig ut. Min uppmärksamhet drogs till mitt hår. Så det ska jag säga någonting om. Men allra först, det är mycket nu, många sådana här grejer som dyker upp. Allra först så är ni, när jag har den här t-shirten så brukar det vara många eller flera som blir förtjusta över att den är så... färgglad och så. Så jag tänkte backa nu så ni kan få se hela. För det tror jag inte ni har gjort. Den blir nämligen bättre ner till, tycker jag i alla fall. Så ser den ut. Som en sommarträdgård. Och sen så är den bara gul på baksidan. Men det här nere, det är nästan, jag kan ju hiva upp den också så ni ser det lite närmare. Men visst är den fin. Jag tycker den är så glad och härlig. Men angående håret. Jag förstår att det var vägledning till mig. Att jag fokuserade på det. Det var länge sedan vi såg en peruk nu. Jag vet inte om ni har tänkt på det. Och jag ska berätta vad som har hänt på det området. För det har faktiskt hänt en grej. Dels så har det blivit varmt. Och jag har fått väldigt mycket mer intensiva värmepåslag igen. Och då är det i ärlighetens namn inte roligt med peruk. Det känns som att. Ja, tänk jag själv, alltså 30 grader varmt och intensivt värmepåslag och så dra ner en yllemössa över huvudet. Det är inte vad man vill i det läget kan jag säga. Så det är en anledning, rent praktisk anledning. Men det är en annan grej också som egentligen är ännu viktigare, mer betydelsefull för mig. Och det är att innan jag skaffade perukerna så upplevde jag... Jag bara hör ni mig bra? Jag ser att den sitter väldigt konstigt här. Så, ja. Vi gör så. Innan jag skaffade perukerna så upplevde jag att jag var tillfreds. Inte nöjd, men ändå att jag accepterade. Och ja, ni hör mig, vad fint. Att jag liksom hade kommit till någon sorts acceptansnivå med håravfallet och allt det där. Så att det var inte utifrån missnöje som jag köpte ett par peruker, utan det var för att jag tyckte det skulle vara roligt och att jag tar tillfället i akt när jag knappt ändå har något hår så kan jag lika bra skoja runt med peruker. Så det var i den andan. Men det intressanta som hände när jag började använda perukerna och speciellt den lockiga, även om jag tycker att den superblonda korta var fräsig den också, men speciellt den lockiga, så när jag började använda den så kändes det verkligen som att okej, så här kommer mitt hår snart att vara. Och det kändes väldigt mycket verkligare än när jag bara har tänkt att jaja, någon dag så får jag tillbaka mitt hår igen. Utan när jag drog på den så kändes det verkligen som att ja, men så här kommer jag att se ut. Jag kommer att ha kanske inte fullt så mycket hår, det vet jag inte. Men jag kommer att ha rejält med hår och det kommer att vara lockigt och det kommer att kännas jättebra. Den känslan blev så stark. Och det skiftade mitt perspektiv från att ha längtat väldigt mycket efter att håret skulle komma tillbaka. Så när jag fick på mig den peruken och liksom började använda den och insåg att ja, men det här ligger inte så långt borta. Hit är jag på väg. Detta kommer att hända. Det blev så tydligt för mig. Och då ändrades mitt förhållningssätt till det här naturliga stråna som nu kläder mitt huvud. Och helt plötsligt började jag se det i ljuset av att
den här frisyren, om man kan kalla det det, är signifikant för den här perioden i mitt liv. Att det är en period nu och sen kommer den inte att komma tillbaka, utan detta är en engångsupplevelse i mitt liv. Och att den har sin egen charm. Det är inte vad man kallar liksom ett normalt hår och normal frisyr och så som jag skulle ur ett perspektiv välja att se ut om jag kunde välja. Men det är så jag ser ut nu. Och den, jag ville på något vis inte slänga bort den perioden för att den, jag insåg att den har sin charm. Den representerar den jag är just nu under den här intensiva läkningsperioden jag går igenom. Den gör att jag får ett mer galaktiskt utseende, vilket är lite intressant i dessa tider och med allt som händer och vad jag sysslar med och sådär. Och den, ja, på något vis att den hör ihop, jag kände att den hör ihop med den här fasen. Så från att har nästan liksom längtat mig bort till mer hår igen, eller mycket hår igen, så började jag uppskatta att just nu ser det ut så här. Och så kände jag att nej, men jag vill inte slarva bort den här tiden, som man kan ändra uppfattning. Va? Jag vill inte slarva bort den här tiden när jag har så här lite hår med att dra på en peruk och låtsas att jag har mer hår. Eller ja, även om det är gjort i en anda av skoj, så vill jag ändå inte göra det. I alla fall så känns det just nu. Jag vet inte hur det känns om några månader. Men just nu känns det så att jag vill ha det så här så länge det är så här. Och på något vis go all in i den här fasen av min upplevelse. Så just nu ligger båda perukerna nerpackade. Och det känns inte som att jag kommer att packa upp dem än. Kanske i något tillfälle. Jag tycker liksom att bara, återigen bara för skoj skulle en engångsgrej. Men där är jag nu. Jag har funnit ett nytt värde i min högst begränsade hårmängd och tycker att det är lite charmigt på något perspektiv, ur något perspektiv som jag inte riktigt kunde se tidigare. Så det är vad perukerna gjorde för mig. Och det får ju naturligtvis mig att fundera på om det var därför jag kände mig vägledd att skaffa perukerna. Om det handlade mindre om att det var en kul grej och mer om att det var en del i min utveckling. Sen vet jag också att en del av det, ett perspektiv av det var att synliggöra, alltså att det är helt okej med peruk, att man kan göra det som en kul grej och det behöver inte vara något trauma eller något, någon prestige eller stigma kring det. Så det var en grej, men för min egen del så undrar jag om inte det var en del i min utveckling att neutralisera hårsituationen ännu mer och hitta en helt ny nivå av acceptans som till och med är en form av uppskattning. Så med det kan vi ju då lära oss att även omvägar eller det som ser ut att vara en, nu väljer jag den här vägen, kan vara en tillfällig avstickare bara för att få en viss erfarenhet och sen är man tillbaka där man var igen. Men att just den erfarenheten kan vara betydelsefull för till exempel att ändra perspektiv eller att anta ett annat förhållningssätt till saker och ting. Så lite intressant, tycker jag. Jag tittar in och ser vad ni har i tankarna så här långt. Tid och rum skriver, hej Charlotta, hur ser ditt hår ut från sidan? Den är säkert jättefin i knut. Jag har sagt att jag skrattar, men du har tydligen inte sett mina tidigare videor. Här har vi baske med ingen knut. Jag har nästan inget hår. Jag har tappat ungefär 95% av mitt hår. Så här är inte någon knut som döljer sig i nacken, utan det är en sån här situation. Håret täcker inte ens skallen, utan hårbotten lyser igenom överallt egentligen. Så att det är bara ett tunt lager med fina, tunna hårstrån. Och där är inte någonting som skulle bli någon form av... Ja, det skulle vara en sån här, en knut som med två trådar och så knyter man en knut på dem. Det skulle jag kunna åstadkomma, men det är det enda. Så, nu ska vi prata lite kristaller. Jag har ju pratat tidigare om att jag har myror i rosenrabatten och att jag
Naturligtvis inte vill använda gift. Jag ser, det är en myrsommar och jag, när vi är ute på våra promenader, Kalla och jag, så ser jag ju att myr är utstrött både här och där. Och jag försöker att inte vara negativ till det, men det är svårt. Jag har en negativ inställning till gift. Så är det bara. Och det är ju någonting som jag får jobba med, för att ja, vi ska inte gå in i det. Men på tal om acceptans och att inte hålla motstånd, så hjälper det inte någon att jag håller motstånd till myr. Men det irriterar mig när jag ser det. Men det är en annan historia. Men jag använder alltså inget sånt. Jag har försökt med alla de här gamla vanliga. Jag har planterat fullt med lavendel i hela rosenrabatten. För att jag läste att myror inte tycker om lavendel. Tjosan, kan vi säga till det. Mina myror struntar fullständigt i lavendeln. Där är tjockt med lavendel. Det är väldigt fint, är det. Men myrorna härskar där ändå. Eller härjar. Och jag har provat med kanel. Och jag, bikarbonat har jag inte vågat. För jag vill inte ändra pH-värdet för rosornas skull. För jag tror inte de skulle uppskatta det. Kanske inte lavendeln heller. Annars så ska bikarbonat vara bra mot myror. Men ja, jag har provat många sådana här så kallade huskurer. Eller husmorsråd. Och myrorna har varit relativt oberörda av det. Men så pratade jag med Merlin och fick fram då att av honom att här kan vi göra saker med magi. Och magi är ju egentligen energianvändning. Att kunna transformera och rikta och använda sig av energi på olika sätt. Så det kan man göra. Med kristallers hjälp så kan man då skapa ett grid i rabatten, och så laddar man gridet och så vill inte myrorna vara där längre. Ungefär som ett elstängsel, fast det är inte bara i själva stängslet, utan det är även inom stängslet som det skapas ett energifält som myrorna tycker är förfärligt, och så drar de därifrån. Detta har jag nu hållit på med i, eller det har jag inte, för jag har insett vad som krävs. Men jag höll på med det i ett par månader i våras och lyckades inte, och förstod inte varför inte jag lyckades. Jag skaffade olika typer av kristaller och olika mängder av kristaller och byggde dem. Så det ligger massa fina kristaller i min rosenrabatt, men det vet ingen. Men det hjälpte inte. Men nu har jag kommit fram till, eller sedan en tid vet jag, tror jag mig veta i alla fall. Det kanske är mer som inte jag fattat än. Men så här långt så har jag förstått det här. Att när det gäller myror så är det svart turmalin som är den kristall som håller den energi som myrorna antingen inte tycker om eller inte tåler. Jag vet inte hur stark aversionen är. Men myror gillar inte energin i svart turmalin. Så vad man behöver göra för att hålla myror borta är då att skapa ett grid. Det vill säga en ytterperimeter, och sen då skapa ett energifält inom det. Vilket kristallerna gör med lätthet om man bara ber dem om det. Och i det gridet kan vara skapat av vilka kristaller som helst. Men det måste finnas i alla fall en turmalin i lagom storlek då i förhållande till hur stort gridet ska vara. Min uppfattning nu, jag vet, jag har hört tidigare påståenden eller teorier eller synpunkter på att det är inte storleken på en kristall som avgör hur kraftfull den är. Och jag tror inte att det är det enda som avgör. Jag tror att det är fler kriterier som avgör hur kraftfull en kristall är. Men min uppfattning så här långt är att storleken har betydelse. Så beroende på hur stort område man vill avmyra så kan man då behöva antingen flera svarta turmaliner eller en större. Men det behövs, i teorin så behövs det bara en. För det man behöver är att ha tillgång till turmalinens energi. Och sen kan de andra kristallerna plocka upp och vidareförmedla den. Så alla kristallerna i gridet behöver inte vara turmalin. Men det behöver finnas en, så att den frekvensen och energin finns närvarande. Och sen kan alla de andra skicka den runt. Och skicka vidare på obestämd framtid. För att hålla den energin i gridet. Och sen kan man också använda sig av
om man känner att det behövs eller bara för säkerhets skull, bergkristall som har en förstärkande effekt. Så det är ungefär som att koppla in en förstärkare. Så man kan till exempel då ha en svart turmalin och en bergkristall och sen så resten vilken kristall som helst, kanske någon som är billigare. Och så bygger man en grid av det och då räcker det för att hela gridet ska hålla energin av både den förstärkande energin av bergkristallen och myrantimedlet i svarta turmalinen. Och så är det inte rabatt, eller det beror på hur stor ytan är, men jag har lagt en ytterperimeter som en slinga runt omkring. Och sen så har jag också lagt en bergkristall vid varje ros. Det är egentligen inte nödvändigt, men detta var alltså, under den perioden jag höll på att prova mig fram för att få det att fungera, så gjorde jag så. Det hade räckt med en i ytterkanten, en bergkristall. När man har gjort det så instruerar man kristallerna med intentionen. Det vill säga man programmerar dem och talar om för dem vad man vill att de ska göra. Och då är det liksom, jag tänker det, eller jag säger det gärna högt, men det man kan lika gärna tänka det, att jag vill att ni skapar en slinga eller ett grid som håller energin av svarta turmalinen och bergkristallen. Avsikten är att hindra myror för att komma in i det här fältet, för att skydda rosorna som står innanför fältet och också att köra ut alla myror som finns innanför fältet. Det är ert uppdrag som jag vill att ni utför, och jag vill att ni börjar omgående och fortsätter permanent tills vidare. Och så lägger jag min intention i det gridet. Min energi. Att jag tänker mig att nu lägger jag min skaparenergi, min intention i det här gridet. Och sen efter det så kallar jag in Merlin och så ber jag honom att lägga sin energi i det för att förstärka min. Eftersom jag har så pass svag energi än så länge. Och det är här det brister för mig, för det har fortfarande myrrabatten. Jag har ännu inte tillräckligt stark energi själv i min intention. Och det är kopplat till min utveckling, alltså hur ren jag är i min varelse och hur hög frekvens jag håller. Jag har fortfarande inte kommit så långt i min utveckling att jag har tillräckligt, att jag kan ladda gridet med tillräckligt stark energi. Så att även om Merlin kommer och förstärker det, så kan han bara förstärka min energi. Han kan inte göra det jobbet åt mig, utan han kan förstärka min energi. Och om min energi är för liten så hjälper det inte att han förstärker den, för den blir ändå för svag. Han säger att det kommer inte att dröja jättelänge, men vi vet ju hur det är med det här med tidsbegrepp. Vad är inte jättelänge? Vet inte. Det jag har en bestämd känsla av är att om jag till exempel hade haft utbildat mig till Reiki healer och varit en master healer, eller jag hade haft utbildat mig till någonting annat, alltså där jag har tränat mig i att, eller på annat sätt fått tillägnat mig en kraftigare energi, så hade det kanske redan kunnat fungera. Men annars så kommer detta med utveckling. Och det är också detta som är anledningen till att vem som helst kan inte göra detta, utan man måste ha kommit en bit i sin utveckling. Det är inte bara att kalla in Merlin så gör han jobbet åt oss, utan vi måste själva ha tillräckligt mycket umf i vår energi, alltså kraft och potens i vår energi, för att han ska ha tillräckligt mycket att förstärka. Eller någon annan, man kan kalla in någon annan också. Det är inte bara Merlin som kan detta, utan det kan egentligen alla uppstigna mästare och ärkeänglar. Så det är någonting som fortfarande är i vardande och som jag väntar på att jag ska komma så långt att jag kan göra det. Det som jag, för när jag insåg det här så tänkte jag att ja, men det finns ju fler saker som man skulle vilja använda kristaller till i så fall. Så det som jag har pratat med Merlin om, utöver då just myror som är svart turmalin, det är några andra individer som man kan tänkas vilja skjutsa bort. Och så som jag har förstått detta, så fästingar tycker inte om agater. Mygg tycker inte om sodalit.
Knott tycker inte om citrin. Flugor tycker inte om jaspis. Och många av de här finns det ju, det finns massvis med olika sorters jaspis och massvis med olika sorters agat. Och så som jag förstår det så är det vilken jaspis som helst och vilken agat som helst. Det är själva grundtypen av kristall som håller den energin. Sen kan det kanske vara olika mycket inom, det har jag inte gått in på. Men bara jaspis eller bara agat till exempel ska räcka. Sniglar gillar inte ametist. Så de, vad blir det, 6 stycken är det som jag... Och sen frågar jag också om loppor och löss, för jag tänkte det kan vara intressant. Men då fick jag reda på att det finns mycket bättre metoder för det. För det är ju inte någonting som... Det är ju ofta ett engångstillfälle att katten eller hunden eller någonting har fått loppor och så vill man göra sig av med dem. Så det är kanske inte någonting man vill gå omkring och bära kristaller för hela tiden. Utan då är till exempel eteriska oljor är mycket bättre för att hantera det. Så vad jag har gjort nu det är att jag har beställt ett gäng sådana här armband till mig. Och mini-armband som jag kan trä på Karlas halsband. Och nu har jag inte fått dem. Och det är som vanligt det är Anette som gör det på Frejas glädjekälla. Och det är hon som gör alla mina armband. Och en del av mina alltså kristallhalsband och sånt. Hennes länk till Frejas glädjekälla på Facebook. Det är där hon har sin grupp. Där hon säljer sina armband eller sina alster. Den ligger nedanför videon i informationsrutan. Som vanligt där alla mina bra att ha-länkar ligger. Så där ligger länken till Frejas glädjekälla också. Så nu har jag beställt en del sådana armband till mig. Och mini... armbandshalsband eller halsbandsarmband till Karla som man kan trä på hennes halsband. Så när jag bara får tillräckligt mycket kraft i intentionen så ska jag ladda de här och sen så behöver vi förhoppningsvis inte besvära oss av varken myggor eller knott eller flugor eller fästingar någonsin mer, tänker jag. Så det är lite spännande, men som sagt, vi är inte där än. Jag återkommer när jag har fått det att fungera. Så, nu bläddrar vi här och ser. YouTube har börjat kinka, så jag har svårt att bläddra i chatten numera. Jag vet inte vad det handlar om. Nu ska vi se. Här ska vi se. Anna-Karin skriver, vi har stora besvär med getingar på många platser. Finns hjälp annat än gift? Ja, det gör det ju, garanterat. Jag har inte frågat om getingar för att jag har egentligen aldrig haft problem med getingar. Så det dök inte upp än. Men jag ska kolla upp det till nästa gång. Jag tror inte att jag... Nej, det kan jag inte nu sådär. På rak arm. Men jag ska fråga Merlin helt enkelt och se om han har något bra tips på ge. Men det är lite svårt också med getingar. Hur tänker du? Getingar och kristaller, var lägger man dem? Jag undrar om inte det är bättre med eteriska oljor. Faktiskt. Och det tror jag du kan söka på nätet. Vilka som getingar inte gillar. Citronella brukar vara bra mot de flesta former av insekter. Så det kanske funkar på getingar också. För jag kan inte på, när jag tänker efter nu så kan jag inte riktigt föreställa mig hur man skulle använda kristaller för att bli av med getingar. Men ja, det är klart man skulle kanske kunna, är det att bo så kan man hänga upp en kristall precis nära boet och så tycker de, usch, nu flyttar vi härifrån. Möjligen. Jag ska prata lite med Merlin så får vi se. Åsa skriver, tack Charlotta för att du är du och delar alla dina sidor och erfarenheter av dig. Har lite tankar och funderingar kring intima relationer med vaccinerade kontra ovaccinerade.
kan bara få in 200 ord. 200 tecken menar du, för 200 ord är en hel uppsats. Men det spelar ingen roll. Alltså rent generellt så är det ju att skulle jag rekommendera att ha hellre intima relationer med ovaccinerade än vaccinerade. Så enkelt är det. Där kommer alltid att finnas en, eller alltid ska jag inte säga, men i nuläget så som förutsättningar är så kommer det i alla lägen att finnas en viss risk att vara intim med någon som är vaccinerad. Sen är det många faktorer. En av kanske de viktigaste är hur länge sedan var det som individen vaccinerade sig. Ju mer nyligen det är, desto större är risken att det kan fälla eller på något vis smitta på något annat sätt. Och har det gått lång tid så är risken mindre, fortfarande inte noll men mindre. Och sen har vi också det faktum att det två av tre sprutor lär innehålla någonting som är antingen helt ofarligt eller bara rimligt dåligt eller sådär mellanfarligt och sannolikt inte farligt i andra hand. Inte speciellt farligt i andra hand i alla fall. Vi vet ju inte riktigt, men det mesta tyder på att det bara är en, alltså att det finns tre olika typer och det är bara en typ som är riktigt jäklig och att det också är den som är farligast vad gäller fällningar och andrahandspåverkan. Men så vet man ju inte vem som har fått vad. Så vill man vara på den säkra sidan så är man inte intim med någon som är vaccinerad. Och det kan ju vara jättesvårt om man redan har en relation och den ena vaccinerar sig och den andra gör det inte. Nu har jag sagt det så många gånger så nu kommer väl videon att tas ner. Men strunt samma, den hinner nog över till Rumble innan YouTube agerar i så fall, hoppas jag. Och då får man, är situationen så att man redan har relationen och man har fattat olika beslut så får man får överlägga med sig själv och göra en riskbedömning. Kanske skydda sig de närmsta veckorna efter att personen har utsatt sig. Kanske använda kondom eller någonting för att inte få i sig, om man nu är kvinna. Och ja, i och för sig man är man också, för att inte utbyta vätskor om det är möjligt. Under en period i alla fall, när det är som nyast. Och sen, det finns ju en hel del olika metoder för. Dels är vi tillbaka på kristaller med shungit och även svart turmalin och andra kristaller. De mörkt röda till exempel som ger i alla fall ett visst skydd. Hur mycket kan jag inte säga, men ett visst skydd mot fällningar eller effekterna av andrahandspåverkan. Och vi har, vad är det, tallbarrste eller är det granbarrste? Tallbarr är det, tror jag. Och det finns eteriska oljor och det finns mer man kan göra med kosten. Så att man kan ju också sätta sig och lusläsa alla former av tips och råd som har kommit fram. Även, vad är det, zeolit? Ja, det finns mycket kosttillskottsvägen också. Och Alpha Plus har väl tagit fram något kombinationskosttillskott som också ska vara avgiftande på den typen av förgiftningar. Så det finns mycket man kan göra om man nu känner att nej, men jag vill ha relationen, jag vill vara intim, det är en risk. Men då gör jag de här grejerna istället för att minimera effekterna, eventuella effekter av det jag utsätter mig för. Och sen slutligen, den egna inställningen. Är man rädd så sjunker frekvensen och då blir man mer mottaglig. Ju mer man höjer sin frekvens desto mer tålar kroppen. Därmed inte sagt om man har en låg frekvens bara att man inte är rädd, att man är okänslig, för så är det inte, utan man kan ändå bli påverkad, men rädslan är en faktor av många. Så det, man får helt enkelt summera på pluskontot och på minuskontot och så får man dra någon sorts slutsats som man själv är bekväm med. Och det är det som är det viktiga, att detta funkar för mig. Hur sen andra gör det spelar ingen roll, men det här känner jag mig bekväm med. Detta följer min vägledning. Detta är det som jag känner är rätt för mig. Och så kör man på det.
Ja, och om det är en kvinna eller man, det är... Ja, som mottagare har man väl i allmänhet något förhöjd risk, men med tanke på att detta inte bara sprids genom kroppsvätskor utan bara genom att vara nära varandra, så tror jag att den skillnaden är nog inte så stor i det här fallet. Utan det är nog ganska mycket lika för både män och kvinnor, skulle jag säga. Jessan skriver, getingar tycker inte om pepparmyntsolja som man kan spraya på boet på natten. Se där, där fick vi ett bra tips. E. Ingman skriver, kan chattproblemen bero på inträdet i Chato? Jag förmodar att du menar NATO, men jag vet inte vad det skulle vara för koppling. Eller så menar någonting annat som jag inte förstår. Ja, nej, det förstår jag inte. Menar du NATO så kan jag inte säga att du skulle påverka chattens funktion. Ann-Sofie skriver, jag lyssnade med stor igenkänning på ditt inlägg om meditation. Har också funderat på binaural beats. Har också ett inbyggt motstånd mot meditation. Har du någon bra länk? Finns ju så mycket. Nej, jag har inga länkar. Alltså när jag sätter mig och ska meditera så bara går jag in på YouTube och sen så skriver jag i sökrutan binaural beats, alltså binaural beats. Och sen då till exempel antingen bara efter det 10 minuter, 10 minutes skriver jag ju, alltså jag använder engelska, 10 minutes, minutes. Eller kanske jag också skriver meditation, 10 minutes. Och så tar jag det som jag tittar vad som kommer upp och sen så tar jag den jag känner mig dragen till just den dagen. Och känner jag att ja, men idag kan jag klara 15 minuter så skriver jag 15 minuter istället. Eller kanske bara 5 minuter. Så provar jag ena gången att ha med ordet meditation och nästa gång så tar jag inte med meditation. Och så använder jag det som, jag räknar helt enkelt med att mitt guide-team ser till att puffa upp just den videon som jag har mest nytta av vid det tillfället. Och skulle det vara så att jag hittar någon som jag tycker väldigt mycket om så sparar jag ner den så kör jag den några gånger tills den inte känns rolig längre eller tills jag inte känner mig dragen till det längre. Och då gör jag om det och så söker jag fram någonting och så räknar jag med att den bilden som, eller den videon som jag dras till eller som ögat fastnar på, ögonen, det är den jag ska ha. Så jag har inga speciella länkar och jag, som sagt, jag rekommenderar att inte använda andras länkar utan vi har ett fantastiskt, alltså YouTube är nerlusat med meditationslänkar, både med binaural beats, med solfeggio-frekvenser, med annan typ av frekvensmusik, med valmusik, vägleda meditationer och icke-vägleda meditationer. Så att använda det som ett divinationsmedel, det vill säga att skriva in de ord som man känner sig vägledd till just vid det tillfället. Och så titta med ett öppet sinne och säga, nej men den ser spännande ut, eller oj vilken fin färg, eller åh en sån vacker blomma. Då är det den man ska ha. Och så lita på att guide-teamet är med och puffar upp det som är mest relevant just då. Så det tycker jag är mycket bättre än att... säga till någon att använd den här länken för den tycker jag är bra. För då är vi tillbaka i det att bara för att det är bra för mig så betyder inte det att det är bra för dig. Det betyder inte att det är dåligt. Men jag menar att sannolikheten är stor att det finns någonting som passar dig mycket bättre. Eftersom du är du och jag är jag, helt enkelt. Johannes Sandliga kanal skriver, det är Holistic som har ett spike-enzym angående kosttillskott. Okej, jag hade för mig det var Alpha Plus, men de har kanske också någonting å andra sidan. Men jag vet att det har kommit fram kosttillskott just med den avsikten. Så det kan ju vara någonting att fundera på. Kristin skriver, jag hade en healing med Metatron och Susan på Orange Light Energy.
Jag spurte om det med shedding, påverkning av vaccinerade. Svaret överraskade mig, nämligen att detta icke var något problem längre. Se där, jag har inte ställt frågan faktiskt sedan det här blev aktuellt för något år sedan. Jag har inte ens tänkt så långt som att det skulle kunna vara ett icke-problem nu, men det är klart det kan. Så att det kan säkert stämma. Det är ju jättebra om det är så. Frågan kvarstår ju då om de vacciner man har tagit tidigare, eller som en del människor har tagit tidigare, om de fortfarande fäller. Så det bara är de nya boostersprutorna som inte fäller. Eller det är så att all form av fällning har på något sätt utgått. Jag ska faktiskt ta en diskussion med mina kollegor om detta. Så långt har jag inte ens tänkt. Camilla skriver, reser vi till den andra sidan när vi är i koma eller under narkos? Ja, det gör vi. Koma skulle jag säga definitivt. Precis som när vi sover så är vi ofta i astralsfären och ute och gör andra saker. Narkos är lite mer tveksamt eftersom det är ett syntetiskt inducerat tillstånd. Jag vet inte om det påverkar. Men det borde inte påverka. Nej, det borde inte påverka själen då. Det är bara kroppen som blir påverkad av det. Så att själen kan ändå sticka ut och roa sig på andra håll. Så att mitt svar är ja. Att vi har, inte att man garanterat gör det, men att möjligheten finns. Vill själen tillfälligt lämna kroppen under koma eller narkos, vilket den sannolikt vill, i alla fall om man ligger längre tid i koma, så har den möjlighet att göra det. Komma och gå som den vill, precis som när vi sover. Laila skriver, vad är dina tankar om att bryta kontakten med syskon eller föräldrar om det är nödvändigt för att må bra och inte dras ner i sin hälsa på grund av drama, konflikter, på grund av bådas oläkta trauma? Om det är nödvändigt för att må bra och inte dras ner i din hälsa, så är det väl självklart att du ska göra det. Du är ditt största ansvar och din första prioritet. Måste vara så. Annars så har man liksom halkat ifrån sitt livsuppdrag. Vi är alltid här i första hand för att själva utvecklas. Sen har vi en massa andra uppdrag också. Men att inte ta fullständigt ansvar för sin människa och göra det som människan behöver för att må så bra som möjligt ur alla perspektiv är inte gynnsamt för någonting. Varken för välmåendet eller för utvecklingen eller för de uppdrag man ska lösa här eller för någonting. Så om du behöver det, om du behöver bryta kontakten med alla människor i hela världen för att du ska kunna må bra och inte dras ner i din hälsa, så är det du behöver göra. Där finns inga tveksamheter överhuvudtaget i det. Jaha, mina vänner. Nu är jag i slutet på chatten. Var är ni? Jag kan i och för sig se om jag kan backa eller om jag kan rulla uppåt lite grann. För jag har skuttat och hoppat massor idag, så jag har säkert missat en hel del. Britt skriver, kan kristallers energi hjälpa vid åskväder? Känns blixtarna som att de går rakt igenom mig. Jag hoppar och rycker till. Det finns ju en hel del kristaller som har en lugnande effekt.
Och eftersom att du hoppar och rycker till, för mig låter det som att det finns någon form av trauma, att det finns rädsla och någonting som inte är läkt än. Och då kan ju kristallerna hjälpa till att, i alla fall till viss del, att skapa lite mer lugn i dig. Hjälpa dig att hålla dina egna frekvenser något högre. Men det beror också på hur stark det här traumat och energiblockeringen är. Jag menar, energier eller kristaller, på de energinivåer som vi befinner oss än så länge, så är vi förhållandevis okänsliga för den typ av energi som kristaller sänder ut. Eller den styrka av energi som kristaller sänder ut. Det betyder inte att inte de sänder ut någonting eller att det är en dålig kvalitet eller något sånt. Det betyder bara att vi är så extremt tröga i våra system fortfarande, eftersom vi håller låga frekvenser med mycket trauma. Så vi är förhållandevis okänsliga. Så det krävs rätt så mycket energipåverkan utifrån för att vi överhuvudtaget ska notera det. De flesta av oss. Sen finns det människor som är ovanligt energikänsliga av olika anledningar. Men för de flesta av oss så är vi förhållandevis... Vi har mycket tröghet kvar. Och det gör att kristallers effekt är förhållandevis liten. Så man ska inte förvänta sig att det blir som att ta ett lugnande medel eller något sånt. Utan det är... betydligt mer finstämda effekter. Så det beror lite grann på var du befinner dig, så att säga. Vill du prova så kan du med fördel kombinera det med lugnande eteriska oljor som till exempel lavendel, och dricka kamomillte och liksom dra in hela batteriet av naturliga medel och metoder och meditation för att hjälpa dig att hantera åskväder på ett sätt som inte gör dig så skakig eller uppriven. Och sen naturligtvis på sikt läka ut det traumat. Om du menar att kristaller ska på något vis dämpa åskan eller dämpa blixten, så ser jag inte det som möjligt i nuläget. Däremot, om jag nu tolkar Merlin rätt, att när vi kommer längre fram i vår utveckling och vi har mer potenta energier att ladda saker med, så tolkar jag det som att vi kommer att ha möjlighet att skapa någon form av litet kristallgrid och ladda det med avseende på att styra bort blixtar eller dra till oss blixtar beroende på vad vi vill göra för någonting. Men att, och kanske så småningom även utan, inte bara kanske utan så småningom betydligt längre fram, även utan kristall, att vi behöver inte ens förstärkningen av ett kristallgrid eller av kristaller, utan att vi kommer att själva ha så mycket, så stark energi och så tydlig intention att vi kan styra väder. Där ibland också åska och blixta. Men det ligger ju en bit framåt. Ulrika undrar hur det går med min tarotträning. Ja, det var en bra fråga och den har kommit av sig. Jag vet inte riktigt vad som hände där. Det gick bara ett tag och sen så, det var väl bara att det kom andra saker i vägen och så, eller emellan, och så föll det i glömska. Och så. Jag vet väl delvis. Jag har en del kortlekar av olika slag, men den som jag kände mig mest dragen till då, eller nu fortfarande gör, den har kort som är, alltså de är svårjobbade, de klistrar ihop väldigt mycket. Och jag har försökt att liksom lossa dem på olika sätt. Så nu har jag lagt ut alla korten på ett bord och ska låta dem ligga där ett tag. Så att de blir lite dammiga helt enkelt. Jag brukar inte gilla damm, men just nu gör jag det. Och det tar inte så himla lång tid när man har en pudel som skakar sig då och då. Och dörrarna står öppna och sånt. Så de kommer snart att bli lite smutsiga. Och sen så blir de lättare att jobba med. Så det var min plan. Men sen har jag också i ärlighetens namn
En dag nu när allting var öken och botten och jag kände mig superlåg och tyckte lite synd om mig själv och eländig, så råkade halka in på Adlibris och klicka hem några nya kortlekar som såg så fina ut. Så jag tänkte att det var lite uppmuntran till mig själv. Så de kommer väl i nästa vecka eller någonting. Så kanske jag får en ny tändning där, tänkte jag. Men det föll lite grann i glömska. Det är mycket som är på gång nu, men jag kommer att ta upp det igen. För jag vill verkligen jobba med kort. Jag vill träna mig själv till att kunna göra det på ett bra sätt. Och inte bara sitta och titta på dem och tycka att de är vackra. Utan jag vill kunna använda dem mycket, mycket bättre än vad jag gör nu. Så att jag kommer att återkomma till det. Just nu händer ingenting, men det betyder inte att jag har gett upp. Det betyder bara att jag tar en paus. Malin skriver, fundera på om det föds nya själar i källan eller är antalet redan fulltaligt redan. Man säger ibland att det är en gammal själ, men är inte alla det? Precis den frågan var uppe i förra liven och jag pratade lite grann kring det då. Så titta gärna på det. Det här med gammal själ, det man menar när man säger gammal själ är inte kronologiskt att man har levt länge. Vilket är egentligen inte, alltså det perspektivet är inte relevant, eftersom ur ett mer högfrekvent perspektiv så sker allting i ett och samma nu. Det finns ingen kronologisk tid. Utan det som avses med begreppet en gammal själ är en erfaren själ. Och ur ett jordperspektiv så innebär det oftast när man pratar om människor som är en ung själ på jorden eller en gammal själ på jorden, så handlar det om hur många gånger eller hur mycket man tidigare har inkarnerat på jorden. Eftersom jorden är en så pass svår inkarnationsupplevelse, supersvår inkarnationsupplevelse, så har man inte gjort det innan så kommer man ner lite grann som Bambi på hal is. Att man har svårt att rodda förutsättningarna här. Har svårt att tolka alla de kanske sociala koder och de förhållningssätt och hur vi människor agerar i olika situationer som kan tyckas helt vansinnigt, men det är så vi har gjort i några tusen år, så att för oss som har varit här länge så är det hemtamt. Men det betyder inte att alla andra galaktiska raser alltid, alltså, och civilisationer har samma typ av agerande som vi har. Och det kan också vara själar som inte har inkarnerat tidigare, som har levt superlänge, lika länge som vi andra, men som alltid har levt oinkarnerat. Och sen helt plötsligt så inkarnerar man då, och då är man att betrakta som en ung själ erfarenhetsmässigt, även om man tidsmässigt är precis lika gammal som alla andra, eftersom vi alla splittade av vid samma tillfälle. Det är min uppfattning i alla fall. Gudrun skriver, kan du säga något om framtidens energi i till exempel bilar och hus? Tänker att det behövs alternativ till all el som utvecklas. Det enda jag vet med säkerhet är att det kommer att komma inte bara ett alternativ utan flera olika alternativ som gör allting som vi har idag fullständigt obsolet. Det kommer att verka gammeldags och krångligt och dåligt och ineffektivt och smutsigt och allt sånt. Vi kan bara kasta allt vi har nu. Det kommer att komma. En av dem är magnetism. Men det är inte den enda, utan det kommer visa sig att det finns många olika sätt att få så småningom helt gratis el. Men där är väl en process innan vi kommer dit. Men i alla fall helt ren energi av alla former och också på ett mycket, mycket enklare och billigare och naturvänligare och människovänligare sätt än vad vi har sett röken av hittills. Så ingenting av det vi har nu är av framtiden. Elbilar och liknande hör definitivt inte till framtiden, utan det är ett av de stora narrativen för den mörka agendan. Så det lanseras ju som framtidens melodi, men det är i högsta grad 3D. Det är ingenting framtidsmässigt med det överhuvudtaget.
Ja, Titti rekommenderar potatismjöl istället för damm. Ja, men har du underskattat hur dammigt jag har, vet du, så det går lika bra som potatismjöl. Jag får se, de har legat en vecka eller någonting nu, så jag ska se hur bra det har blivit. Annars får jag ge mig på potatismjölet. Kristin skriver, vem är din guide Merlin från Arcturus? Min närmsta guide är Jesus. Han är den som finns med mig, har funnits med mig hela denna inkarnationen som min närmaste och finns med mig i alla inkarnationer. Så det är min närmaste man. Sen resten varierar. Dels under livets gång beroende på vad jag upplever just då, vilka svårigheter jag ställs inför och vilka uppdrag jag har och vad jag ska jobba med och så vidare, så varierar guiderna. Men också vad de, eller ja, där fick jag ju med alltihopa egentligen, så att det varierar, resten av guiderna varierar utifrån det. Tidigare har jag till exempel haft ärkeängel Uriel som min närmsta ärkeängel. Numera så är det Metatron istället. Den första guiden som jag någonsin fick kontakt med, medveten kontakt med, var Kuan Yin. Det var 2017 och då var hon min närmsta kontakt. Sen har Buddha varit det under en period. Moder Maria har varit min närmsta. Maria Magdalena har varit min närmsta. Eller ja, det ska jag inte säga, utan jag trodde då under den perioden att de var min närmsta. Nu vet jag att Jesus har alltid varit ännu närmre. Han är alltid min närmsta. Så att även om jag då trodde att Kuan Yin eller Buddha eller Moder Maria eller någon var min närmsta guide, för det var den information jag hade då. Det var för att jag inte visste att in däremellan klämmer sig alltid Jesus. Och det har också, jag vet inte om jag sa det, har sagt detta någon gång tidigare, men jag har trott att jag har haft ett neutralt förhållningssätt till Jesus. Så jag blev lite förvånad när jag insåg att de avsiktligt inte berättade för mig att han var min närmste från första början. Men det gjorde de för att tydligen så var inte mitt förhållningssätt eller min föreställning om Jesus så neutral som jag trodde. Utan jag var inte redo att få reda på att min närmsta guide är Jesus, utan det hade varit till mer besvär för mig än till nytta för mig i det läget. Jag hade mycket lättare att acceptera Kuan Yin som jag aldrig hade hört talas om tidigare, eller till och med Buddha som jag bara visste lite grann om. Att det var ett mer neutral inkörsport för mig till högre dimensioner än om det första jag fått reda på var, ja men Jesus är din guide. Då hade jag, även om inte jag trodde det, så hade jag tydligen fått någon negativ reaktion till det. Så därför så mörkade de det för mig i flera år, tills nu helt nyligen som jag har ju haft, alltså Jesus har kommit på besök under flera år, det har jag vetat. Men det är inte förrän helt nyligen jag har fått besked på att han är alltid, varenda gång jag inkarnerar så är han alltid med mig som min närmsta. Oavsett omständigheter och förutsättningar. Och sen så kommer och går alla andra. Och Merlin är en sån som har dykt upp nu sen jag fick kontakt med Jennifer och Susan. Och Merlin och jag har flera livstider tillsammans där jag har varit hans adept och han har varit min mentor i olika sammanhang och vi har jobbat tillsammans mycket. Men det var ingenting som jag visste tidigare. Men det har jag blivit varse nu då när han kom in i mitt liv. Och det är så det fungerar för oss alla, att vi får det efterhand som vi är mottagliga för det och som vi kan använda oss av det. Så att allting, alla insikter och all information och alla utvecklingssteg görs med 100% respekt och kärlek för den delen till vår upplevelse, individens upplevelse och utveckling och det som är mest gynnsamt i det läget. Så även om man tycker att i nuläget, ja men jag har någon tråkig uppstigen mästarguide som jag aldrig hört talas om innan, som inte betyder någonting för mig. Nej, men då kan det vara därför att det är det sättet som du har lättast att ta till dig den delen av verkligheten på. Att om du direkt hade fått reda på att ja, men det är Gud som är din närmaste eller någonting, va? Så hade du kanske tyckt att okej, nu blir det lite mycket och lite svårt här, så att jag tror jag backar. För det här känner jag mig inte mig bekväm med. Utan då skickar de in någon som
som tar den rollen och som känns mer neutral och lättare att hantera. Så det väntar nya överraskningar bakom precis varenda hörna. Och det blir bara roligare och roligare ju längre fram vi kommer. Så, ska vi se, var är vi nu i tid? Vi är på 5 minuter till timmen. Marie skriver, eventuellt blir jag påtvingad en smart elmätare. Kan kristaller göra någon nytta där? Jag har min nuvarande elmätare, källaren, i mitt fritidshus. Det ska nog stå något annat där, men elmätaren sitter i alla fall i källaren. Ja, det kan det absolut. Jag hade, nu kan jag inte säga vilka kristaller, men det kan du säkert söka fram på nätet. Jag hade lagt något lite kristallgrid eller någon ring eller någonting och liksom skapat en liten skyddsmur kring elmätaren om jag kände att det fanns behov för det. Och nu är det som sagt, vi har ju inte, kanske inte tillräckligt mycket kraft för att ladda dem, men kristallerna i sig har ju en egen inneboende kraft. Så bara det att de har den energin och att man berättar för dem att det är det man vill de ska göra, så kan det, jag ska inte säga att det kan neutralisera helt, men det kan i alla fall, eller det kan det kanske, men det kan i alla fall minska effekten. Och även orgoniter blir jag påminna om här nu, att de är ju tillverkade av flera komponenter som har en förstärkande effekt. Så det kan vara att de i detta sammanhanget är ännu bättre, att de har en av sig själv, att de är konstruerade så att de är mer kraftfulla. Så man kanske ska sätta några orgoniter framför eller blandat. Men absolut att man kan göra någonting för att reducera effekten av det. Sen vill jag också säga att jag fick, var det i fjol kanske, fick jag en ny elmätare. Jag protesterade i det längsta och hävdade min rätt som före detta elöverkänslig. Och, vilket är fullt sant, jag har varit det. Att jag inte ville utsätta mig för det och sådär. Och så de sköt på det några år. Men till slut så var ju timmen slagen. Och då frågar jag ju mina guider här. Att hur illa är detta för mig? Och fick ett svaret att inte illa alls längre. Utan jag har kommit så pass långt i min frekvenshöjning. Så att min kropp klarar detta utan problem nu. Samma sak med mobilmasten som jag har förhållandevis nära min bostad. Att även den, tidigare var även den en negativ påverkan på mig. Men inte heller den numera har någon nämnvärd. Jag ska inte säga att det är noll, men det är ingenting som är ett problem för min kropp längre. Så jag har helt enkelt bara accepterat att okej, då är det så. Och sen nu har jag både masten och smarta elmätaren och kommer ha det ett tag. Och sen så kommer båda två åka all världens väg för att vi får ny teknik. Så tänker jag. Men som sagt, det är väldigt individuellt var man är i sin egen utveckling. Så absolut kan det vara värt att prova både kristaller och orgoniter. Och även andra typer av det finns ju olika typer av strålningsskydd. Vad är det de heter? Heter de Air Shield? Jag vet inte, det finns många olika märken och tillverkare. Mer eller mindre seriösa. Men med lite efterforskningar så finns det säkert den typen av teknik som man kan använda också. Nu ska vi se här. Ja, nu var jag långt upp här igen. Ett himla hoppande. Yvonne skriver, vill tacka för min gåva med Metatron, har gett mig väldigt mycket, både synkronicitet, insikter, inre lugn, samt en aning om syftet med min existens. Tack Charlotte, vad roligt att höra Yvonne, tack för att du berättar. Okej, mina vänner, men jag tror att vi är färdiga för idag där.
ut och njuta av det vackra vädret om man har vackert väder där man är och man har möjlighet att göra det. Eller kanske ta och meditera lite grann. Det har jag inte gjort idag, men det ska jag göra alldeles strax. Så jag tackar för visat intresse och hoppas att det var till nytta och nöje. Och sen så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej!